Som slår den där bollen att springa på. Hinner han först på den där? Ja, visst gör han det. Här kommer skottet. Och där sitter bollen! Undanrensat i första skedet. När Awad stressas. Och så är det ju alldeles för snål passning. Och där sitter ju 2-0. Ariana då, genom Khalid. Och den där bollen letas hela vägen fram och där sitter ju reduceringen! Sabrie. Viker in i banan. Och där kommer Ibrahim och kvitteringen! Ja, men visst är det väl så! Habibi med lyftningen. Och nickförsöket och det är jättefarligt två gånger om i stolpen!